Redan 1956 filmdebuterade Kristina Skolin. Hon gjorde då stor succé i Swing it, Fröken tillsammans med Alice Babs. Därefter gick karriären spikrakt uppåt och genom åren har Kristina hunnit med otroligt mycket. Hon tog sig en roller som gjort henne känd för flera generationer och lyckades bli en uppskattad stjärna på vita duken. På senare år har Kristina Skolin även synts till i Kristallen-belönade realityserien Valgrens Värld tillsammans med sin dotter Pernilla Valgren och resten av familjen. Något som gjorde att hon tog ett nytt steg i karriären och blev influencer. Jag ser influencer som något väldigt fint och viktigt, då man har i uppdrag att inspirera andra. Jag tror att det behövs, har Kristina tidigare sagt till nöjeslivet. Den 26 december är det inte vilken dag som helst hemma hos Kristina Skolin och maken hans Wahlgren. Det vankas nämligen både tårta och ballonger i samband med att Kristina fyller 86 år. För Amelia har hon berättat att det känns viktigt att åldras med värdighet. Vi åldras ju allihop och kan inte förutse vad som kommer att hända. Jag kunde till exempel inte förutse att jag skulle bryta fotleden på tre ställen. Men oavsett vad man råkar ut för, så gäller det att åldras med värdighet. Det hoppas jag får göra in i det sista, säger hon till tidningen. Hon förklarar att hon hoppas få ha hälsan i behåll och att hon vill fortsätta ha en positiv attityd till livet. Det innebär för det första att man inte ger upp. Att man inte blir en gnällig gammal kärring som ingen vill umgås med, så länge man har knoppen och kroppen i behåll, med mer eller mindre skavanker, kan man fortfarande leva ett fullödigt liv och dela med sig och ge saker till andra. Man hoppas ju att både barn, barnbarn och de närmaste tycker att man har något värdefullt att förmedla, säger hon till Amelia.